Tjena Kalle. Hej Marcus. Hur står det till idag? Tack, det står bra till. Härligt, härligt. Hur står du själv till? Jo, det är ganska bra med mig också. Det är bara ganska bra dessutom. Ja, men det är under kontroll tycker jag. Jag tycker det är trevligt att vi får draghjälp av SPT. Ja, nej, det kan ju faktiskt inte bli mycket bättre. Och det är ju anledningen till varför vi ringer sig här också. Och ja, du har ju blivit ombedd att kommentera den här utfrågningen de hade i riksdagen här i måndags förra veckan. Och ja, det är väl lika bra att vi gör det här i video. Ja. Och då tänkte jag kanske att vi skulle ta en titt på själva klippet som vi tänker avhandla innan, så att säga, så att publiken här vet vad vi pratar om. Ja, jag blev alltså ombedd av... Jag fick meddelande av någon som jag inte är vän med på Facebook och fråga varför jag inte hade kommenterat det här, att jag var föremål för kärlekens ömma låga på riksdagens frågestund som sändes på TV2. Ja. Och ja, jag var kort sagt inte medveten om det. Vi håller på med upplysning och andra håller på med annat, och det ska vi nu belysa vad det här andra är för någonting alltså. Så ja, vi gör väl som du säger, Marcus. Vi tittar på klippet först. Klippet, så gör vi. Yep. Ja. Och på Facebook och Twitter, så åtminstone i de miljöer där jag har stuckit in näsan och studerat närmare vad det handlar om för någonting, där är just den här teorin om att George Soros styr i det dolda den vanligaste, skulle jag säga, antisemitiska teorin idag. Man kan ta ett par exempel. Jag har maskerat vissa av de här namnen. Jag vet inte, man brukar göra det. Vissa av de här personerna är ju offentliga och långt ifrån några privatpersoner i sin gärning. En av dem är Carl Norberg, som är en sån här grand old man i konspirationsträsket som har tiotusentals följare i sociala medier. Väldigt omhuldad. Han brukar beskrivas som räntekritiker och som kritiserar det ekonomiska systemet. Men det är uppenbara antisemitiska drag i hans inlägg. Han pratar om att George Soros destabiliserar länder genom sina NGOs. Och att George Soros finansierar Expo, den svenska politikerskolan. Att det är George Soros som styr Wallenberg och som ser till att den svenska kronan kraschar 1992. Och så vidare och så vidare. Han använder sig också av begreppet anglosionister, som är ett kodord för, åtminstone sionister med Z, kodord för judar. Och där ser ni också ett inlägg som sprids i Stå upp för Sverige, som ju länge har varit den stora gruppen på Facebook då. Där är också, alltså, det, poängen med George Soros konspirationsteorierna är att de sprids långt utanför de gängse antisemitiska kretsarna. De har blivit liksom allmän gods på många sätt. Ja, Kalle, vad har du då att säga om detta då? Det är ju fantastiskt. Ja, helt enkelt. Vi får plocka ner riksdagens det ytterligare en gång till alltså. Ja, riksdagens frågestund, min sann alltså. Ja. Ja. Vad finns att tillägga? Ingenting. Förutom att han har lyckats få allting fel. Ja, visst. Det är väl i den där ingressen till den bild han har lagt ut där, och där jag helt plötsligt är någon form av offentlig person. Och det är ju inte så att jag inte står för det jag säger, men det är ju faktiskt inte en siffra rätt i vad han påstår. Nej. Inte en enda dessutom. Va? Utan han påstår att... jag har en sällsynt dåliga smaken att påstå att George Soros organisationer, de NGO-organisationerna, de ägnar sig åt destabilisering av samhället. Ja, och faktiskt, det är precis vad de gör. Det fina i kråksången är att det är inte bara jag. Nej. Det är fler som gör det. Ja, till exempel den amerikanska presidenten, han påstår det också. Den ryska presidenten påstår det. Den kinesiska presidenten påstår det. Den iranska presidenten, den turkiska presidenten, det är jättemånga presidenter. Men som tur är, vi har den här, vad heter han nu? Kent Banan, eller som en Kent Werne. Kent Werne, precis. Ja, Kent Werne. Han minns han vet hur världsledarna borde resonera. Han är nämligen från Sverige. Ja, här vet vi bättre, vi är en humanitär stormakt.
Och det är inte alls så att George Soros har destabiliserat någonstans, någon enda gång. Men Boris, Boris Johnson har ju dessutom satt en utredning på honom nu, så att jag menar... Ja, nej men Boris Johnson är helt ute och cyklar. Han borde ringa Kent Werner och fråga hur det här ligger till egentligen. Istället för att hålla på med sitt smygljudhatande som det där då ska innebära då enligt... Vad man kan tänka sig att Kent Werner menar med det här egentligen. Antisemitism är alltså ett slaskbegrepp. Det är ett stigmatiseringsbegrepp, ett polariseringsbegrepp, vulgärargument. Det är på amerikansk tv nu, på Fox då, som i alla fall håller fanan någorlunda i vissa sammanhang, inte i alla. Absolut inte i alla, men i några sammanhang. Där säger man ju till och med öppet nu att så fort man kritiserar Soros, han kan göra vad som helst, men kritiserar man honom, då kommer antisemitkortet. Det är säkert som en klocka. Mm. Det finns ingen chans till något annat helt enkelt. Allt för att ta fokus från sakfrågan, så är det ju. Exakt, så är det. Mm. Ja, och vi kan ju säga så här, det är ingen slump att Sverige är det mest Clinton Soros lojala landet på jord. Det är ju till och med hackade dokument ifrån Open Society. Ja, visst. Mm. Så det här handlar. Det är ingen slump att Sverige har styrelseposter, eller Sverige och Sverige. Att Daniel Sachs sitter i styrelsen på Open Society Global, det minns han ingen tillfällighet. Nej, och han driver politikerskolan då. Har du till och med skrivit i svenska ägardirektivsdel? Så jag menar vad det... Ja visst, ja. Så enkelt är det alltså. Det finns ingenting att diskutera. Mm. Så tillvida är det här rena löjan. Ja. Det är ingenting annat. Och visst, vi kan... Vad ska jag säga, det är svårt att värja sig från tanken på att man inte gör det här med flit helt enkelt. Nej. Det är svårt att tro alltså. Det enda argumentet som egentligen hade någon bäring på någonting, det skulle ju vara då att han påstår att jag i någonstans här då påstår att det är George Soros som styr Wallenberg. Men om man nu tittar på det här klippet som har 45 000 visningar. Ja. Ja, vad ser man? Mm. Det står ju faktiskt tvärtom. Det står tvärtom, ja, precis. Ja. Mm. Det är liksom, vad då? Det är George Soros som gör som Wallenberg bestämmer, står det ju. Ja. Alltså det är den ordföljden. Mm, nej, men det är ju som, tvärtom. Ja, alltså. Visst, så det är ju som den här filmen Chaos Profiteer som ligger på YouTube. Ja, han hade ju jobbat som investmentbanker i London och där stod det ju klart att han tyckte det, eller han sa klart att jag tyckte det var konstigt att kvantumfonderna låg i SEB i Stockholm. Ja, alltså han hade reagerat specifikt på det där. Ja, och så tyckte han det var konstigt att med Ungern och han kommer där från Raoul Wallenberg och hela den balletten. Ja. Så att säga. Ja. Och så vitt jag känner till så kontrollerar George Soros ingen som helst telekominfrastruktur. Och det är till och med Världsbanken säger redan 1972. Mm. Alltså det är hyfsat länge sedan. Ja. Ja, och det var innan det började med all narkotikatrafficking storskaligt och så här. Mm. Till och med då så säger han så här, eller Världsbanken så här, att den som kontrollerar telekominfrastrukturen kontrollerar ett lands centrala nervsystem. Ja. Utan ett centralt nervsystem så blir det liksom ingen bra organism, om vi uttrycker oss lite snällt. Ja, nej, visst. Mm. Jaha, Kalle, och sista det så här, en gång för alla det så här, förklara begreppet anglosinism också det så här, så att vi reder ut begreppen så att slipper för det är ju så tramsigt helt... som man... Och du drar den här Werner till då med att det är någon form av kodord för judar. Anglo är så vitt det är känt. Mm. Någonting som har att göra med anglosaxerna då till exempel. Då. Ja. Det gamla brittiska ostindiska kompanierna eller ostindiska kompanierna i det här fallet. Den anglosaxiska världen var det som skapade Israel. Israel är skapat grundat på sionism. Ja. Den sionistiska staten, man har numera gjort om det till den religiösa, det vill säga den judiska staten. Men det här är ju liksom rena kalanka-fasonerna alltihopa. Och det ser man lätt om man tittar efter en enda gång på till exempel Haaretz, som är en israelisk tidning. Ja. Man ser ju att de här konflikterna kommer upp nu. Vad är det här för någonting egentligen? Vilka grunder finns till Israel egentligen? Mm. Vad är det här för någonting? Ja. De djupt religiösa eller de ortodoxa judarna, de anser ju att de andra är inte några judar. Ja, nej, och så vidare och så vidare. Ja, och då får väl de reda ut det där. Men intills dess att de har rätt ut det där, så blir ju all annan diskussion helt löjeväckande. Ja, visst. Så speciellt med sådana som Kent Werner liksom. Alltså det är ju så absurt pinsamt löjligt liksom. Och han ska då alltså bli inbjuden som någon sorts sakespert eller vad man ska säga. Liksom. Ja, sakkunnig i det här. Ja, visst. Mm. Och det säger väl kanske någonting om vad det här är för jävla spektakel. Som faktiskt här tillståndet är som är i Sverige. Han kallar ju det grand old man, herregud. Ja, visst, bara det liksom. Ja, bara det liksom. Mm. Ja. Ja,
Ja, jag tror att det är hans bok också där han nu uttrycker att det är... Allt är en konspiration, ja, precis. Jag är konspirationismens härförare, jag tror det är han som står för det också. Okay. Även om det i och för sig var Caroline Syber som myntade uttrycket och tog upp det från början. Alltså, ja, det är väl inskrivet. Men hon blev ju sedermera utsparkad för mutor, passande nog. Liksom, ja, just det. Det var ju bra med den saken. Samma hedervärda människor hela tiden. Liksom. Och det är de som bestämmer, eller ja, vidden på åsiktskorridoren helt enkelt. Ja, helt makalöst. Ja, det är helt tragiskt. Och fortfarande så här, det finns inga som skriker så mycket som vi gör när det gäller så här att folk har rätt att tycka och tänka vad fan de vill. Då. Ja, visst. Det är liksom solklart på det viset. Mm. Och ändå, och det gäller även religiösa, man får ha vilka religiösa vanföreställningar man vill. Mm. Tro på exakt vilka tomtar och troll man vill, så länge inte det går ut över andra människor. Nej, och sakargument måste verka gällande oavsett. Och jag ska säga att man skulle ha någon speciell känsla. Som hat då, är en känsla. Ja, visst. Som dök upp bara när man fick klart för sig att vederbörande individ alltså, definierar sig själv som tillhör någonting. Det är ju fan helt sinnessjukt. Alltså. Ja, det är sinnessjuka är att folk de går på det då. Så är det ju. Ja, man ska snacka att gå på de lätta bollarna. Alltså. Ja, visst. Alltså. Mm. Bedrövligt. Ja, bedrövligt. Uppryckning fan, svenska folket. Ja, uppryckning, jag håller med. Mm. Ja, nej, men vi tackar för klargörande, Kalle. Jag tänker att vi avslutar med det här 45 000 visningar-klippet från i 2016 då. Så allihopa kan se klart och tydligt vad det egentligen handlar om. Och ja, med det så hörs vi av i morgon eller någonting. Jag vill höra senare idag, det vet ju. Ja, ja. Bortsett från det då. Ja, okay. Ja, men det går. Puss, puss. Stanna med. Tja, tja. Tja. Ja, och det är bråda tider för den svenska statsministern. Han har som handsekreterare till herr Wallenberg begett sig till Saudiarabien för att förklara det viktiga i att alla håller sig på samma kant som de alltid har hållit sig och ingen får idéer om att främst skydda sig själv utan alla ska hålla ihop för att gynna det bankstyrda militärindustriella komplex som ställer till krig och oreda över hela världen. Det är ingen idag som kan missa vilka det är som ligger bakom alla de här spektaklen och all den ofärd, krig och elände vi kan se i världen omkring oss. Alla kan se vilka det är som arrangerar, regisserar, finansierar de här händelserna som inträffar nu runt omkring oss i omvärlden. Alla kan se att George Soros är kopplad till Hillary Clinton. Det kan ingen missa. Ingen kan missa att George Soros säger till Hillary Clinton att skicka Carl Bildt som förhandlare när det blir instabilt i Albanien. Ingen kan missa att Hillary Clinton Foundation ägnar sig åt ekonomiska oegentligheter som till exempel att plundra Haiti när det har drabbats av naturkatastrofer. Ingen kan missa att Hillary Clinton stöds av det svenska anglosionistiska etablissemanget som till exempel Postkodlotteriet eller Handelsbanken eller något annat företag. Investor behöver vi naturligtvis inte nämna, för det utgör själva kärnan i den här strukturen för svensk vidkommande och inte till någon obetydlig del även ur det globala perspektivet. Det är och förblir på det viset att Sverige har haft fingrarna i den här kakburken otroligt länge och att Wallenberg åker ner till Saudiarabien i det här läget. Det beror inte på att han åker ner dit med mössan i handen. Det är inte Stefan Löfven som bestämmer över Wallenberg. Det är Stefan Löfven som var svetsare inom det militärindustriella komplexet BAE Hägglunds. Det är inte på något annat sätt. George Soros äger det företag som har hand om rösträkningsmaskinerna i 13 eller 16 amerikanska delstater. Det är samma George Soros som finansierar Expo och Daniel Sachs politikerskola. Det är samma George Soros och Hillary Clinton organisation som ställer till konflikter och våld på valkampanjen för Donald Trump. Samma sak och samma fenomen inträffar naturligtvis här i Sverige. Bitarna kommer bara allt mer i
ljuset av verkligheten. Och det blir bara allt mer uppenbart vad det här är för någonting. Det går snart inte att missa det här överhuvudtaget. Även om man försöker aldrig så mycket. Det kommer att bli ännu mer uppenbart. Men ju snarare människor väljer att ta tag i den här frågan och acceptera att de måste revidera sina föreställningar och att de har blivit grundlurade hela livet, desto mindre lidande blir människor tvungna att uthärda. Lidandet kan vara psykiskt och väntar man tillräckligt mycket så länge så kommer det att bli fysiskt. Folk måste nu försöka vakna upp ur den här koman som de har blivit försatta i av det här anglosionistriket. Det här imperiet faller nu och det är ovillkorligt. Det är överskuldsatt, skuldmättat och är i stagflation. Det kommer inte bli bättre. Skuldproblem löses inte med mer skuld. Det gäller även på global skala. Och den här veckan som kommer, kommer precis som alltid i de här sammanhangen när jag sitter och tjatar om att den kommer att bli ännu mer händelserik. Ja, den kommer att bli ännu mer händelserik. Så vi återkommer om det.